på den igen. Nu ska jag unwrap en champagne. Med Emma, Per, Nina, David, Elsa, Piripir och jag och Julia. Och Victoria och Felicia och Adam. Okej. Okay. Det är inte svårt med namnen här. Nej, det är inte så svårt. Kolla nu. Nu får du hålla. Här är alltså James Bond-kampanjen. Då ska man först slå en kod. För att öppna den. Och koden är 007. Nej, kan det inte. Det är fyra siffror ju. Nej, det är tre. Nej, det är fyra. Och den är inte... Det är Number of the Beast. Nej, 007. Nej, shit, de har ju frusit då. Du måste... Jag måste ha lite... Du kan inte, du måste ju alltid gå åt det hållet. Det har jag gjort det, jag vet. Herregud. 007. Andra sidan också. Andra sidan, det är kul på andra sidan måste slinga också. Nej, är det... Shit. Du kan inte ta fortfarande åt det hållet. Då kommer det hända. Nej, det här var ju... Det står ju på 200 här. Sätt den på 007. Då har ingen fel kod. 200, var inte det Dominik? Då blir det hallonsaft. Hej! Men det här är helt... Det här får jag testa. Den är frusit. Du kan ju fortfarande inte ta till hållet. Men jag tar ju... Här står ju 007. Det ska stå något. Men Johan, man måste trycka in knappen och vrida på den. Och det måste ju vara rätt på. Nej men hallå, snäll. Man måste ha James Bond för att kunna öppna den kanske. Nej men du köper dig. Nej men får vi ta på andra sidan också då. Men. Får jag testa? Nej men jag måste fixa det här. Du kan sabrera hela förpackningen. Jag fick upp det förut. Vad ligger första siffran på? 0. Det är 2 på den här sidan. Det är 2 på den här sidan. 200 har på den här sidan. Håll i underdelen. Underdelen? Håll i underdelen. Så ja. Och då kommer det ut en bowling från deras bästa årtal. Som är en James Bond edition. Vilket årtal är det då? 2002. De har bara gjort en limited, bara kommit 100 i Sverige. Nu kan jag stänga av.